PredatorFight is brought to you by sportfiskeprylar.se, Sweden's leading tackle shop. Also, a big thank you to our sponsors. Atlantica, insurance for your whole boating life. Leech, polarized sunglasses for the sport fisherman. Garmin, take your fishing to the next level. Ursut, safety and comfort for extreme conditions. Sportfiskarna, the Swedish Anglers Association. Hummingbird, simply, clearly, better. Minkota, fish for more. Fishline, the largest fly fishing assortment in Sweden. For all our friends outside of Sweden, don't miss our international e-commerce sportfiskeprylar.se. It's a beautiful morning here in the middle of Sweden and we are back for Predator Fight. Yesterday's challenge seemed to be a difficult task for the competitors with only 3 teams filling their paper. Filling their paper will not be a problem on today's episode, because today we're heading out for perch. Predator Fight Perch Day rules states that you have 5 slots to fill on your paper for a total length on the table. Minimum size 30 centimeters and you fish barbless on the trebles. On top of that, you can go for pike to upgrade your big 5 anytime during the day. Tjena, Martin från Team Diva. Det är 4 saker i synnerhet som jag tänker på när jag är ute och kör med min båt, och jag vet att Atlantica gillar dem också. Det första är att jag har en riktigt bra kartplotter så jag kan se var alla grund och stenar är, jag kan se var farleden är så att jag kan köra säkert med min båt. Andra grejen, det är det jag har runt handleden här. Ett dödmansgrepp. Skulle jag flyga över bord, jump, så åker den loss, utombordaren stannar. Perfekt. Tredje grejen, givetvis, en flytväst. Man åker inte ut på sjön utan en flytväst. Och fjärde saken, som är en bra grej, det är såna här flytkuddar på så nyckeln till utombordaren. För utan nyckeln till utombordaren, då kommer vi inte hem till familjen igen. Ta hand om er. Go, boys and girls. Well, we hit our first spot. Exactly. I haven't even turned off the engine. Rough days of fishing. But we were on fish straight away. Let's hope they want to bite. There we go, first one. Good one. Nice, the craft bait. Yeah, it feels nice. Feels solid. Oh yeah. That's looks like a nice one. No, look here. Cast. That's why we have 2 nets, brother. Don't forget. Now it's pike. It's perch, it's not pike. Yeah, buddy, the craft bait. Just as I said, my first cast. That's 30 plus, I think. At least. Oh, they are so beautiful. Yeah, beautiful perch, man. These fish that eat more or less. These fish that eat more or less just prey fish, they become so beautiful. They're so light. Do I have a 34? Yep, 34. Craft league, baby. Peace, buddy. Nej, vi har ju fortsatt batteriproblem här. Så ja, övriga team drar iväg, ska dra dem. Vi ligger lite efter här. Ska se om vi får ordning på det här, annars så har vi tur och kanske kan låna en båt här som vi kan använda. No fish here.
Well, you don't, in the rocks you don't really see them. Well, perch day, predator fight. It's not really perchy weather, to be honest, but yeah, we don't know the lake at all. So we just go around and try to find some school of perch. Hopefully some school with bigger fish. And fill the cart really quick that we can upgrade. Väldigt svårt när vi inte har varit här naturligtvis. Vi har kollat lite på kartan och sett ett ställe som vi börjar på. Vi såg lite fisk, men vi måste kanske söka vidare där vi finner fisk såklart. Och det är bara att hamra på och försöka fylla pappret nu, men det är alltid svårt så här i början. Innan man har fått någonting. Fish. Net? No, I don't think so. Sure? I think it's fail hook, to be honest. No, it's not fail hook, but it's not big. No net? No, give me the net. Nah, it's not. They don't keep. It won't keep. First small perch, but this one won't keep. On a Ilex slow lazy jig. It looks like there's some fish in the area. That's already good. Just need to catch some bigger ones. Welcome back to day 2. Today is perch day. We just arrived to our first spot. We'll see what happens. We're gonna start with areas with islands that have pointy structure, like rocks just underneath the water. I hope they gather fish. Yeah, that's a good perch. It can be a small pike. Yeah, it's a pike. Almost a good perch. Fuck. Wrong species. It looked like a perch in the beginning. Yeah. They can trick. Thank you, bye-bye. The 9 centimeter. For the big pike. That's a perch. Is it? Yeah, yeah. A little tanker. Oops. 32. Good job, Mick. Yeah, nice little perch. Excellent. We put it back. Hey, it's open. Vi har gjort en lång transport på ett ställe som Hannes och jag tror på. Vi verkar vara själva i den här änden av sjön i alla fall. Ja, vi tänker vi ska ju satsa allt på stor fisk nu. På friliggande grynnor, platåer, leta upp betesfiskstim med hjälp av SI'n. Och sen fiska runt om. Och bara försöka satsa på det. Det är liksom lite efter gädddagen, det är lite efter lite vinna eller försvinna. Är det. Så nu gäller det att vi hittar fisken och går för de större exemplaren. Ja, men vi tänker vi hittar lite fisk här nu bland lite småstrukturer, lite större stenar och sådär. Det stod väldigt bottennära. Så vi tänker vi börjar testa på dem. Får vi se reaktionen, får vi lite känn på att. Jag startar med en lipless crank från Striking. Ska vi se om vi kan rassla igång då. Vi har ingen aning om hur det ser ut här. Så antingen kan man stanna och banka på samma ställe och bara hoppas, eller så får man åka runt och... Har du fisk? Ah, jag brände den. Du får dra åt slitspärra. Ja, så kolla, den var ändå hård. Fy fan. Ja, det är trekroken då, det ska inte mycket till. Var det något? Ja, det var en stöt. Va? Ja. Fisk? Ja, några fisk. Var det? Ja. En liten. En 30? En var.
Nej. Det är bara att lägga tillbaka. Ja, så. Tack. Första borren i båten i alla fall. Det är ett bra tecken. Det är ingen stor. Nej. Men kul. Fruktansvärt roligt. Han är 28 kanske. Ja. Jag bara släppa tillbaka den. Så. Bra kompis. Snyggt. Var det bra hugg eller? Ja, men den högg först på droppet. Då var inte riktigt med. Sen tog den igen på botten. Var la du min vibrationsbetesbox? Alla beten är där i. Oj, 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 alla dina bilnycklar där. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Det här kan bli jobbigt. Sa jag inte innan att jag är living on the edge, va? Jag ligger på... Jag ska nog gå till kardiologen efter detta för 113. Det här är inte bra. Alltså. Det är inte bra, alltså. Det är någon som är taggad. Ja. Men det är ju så roligt att fiska. Då får man ligga på 113. Det är passiv träning kallas det. Nu har vi alltså riggat upp våra fat crawlers. Men vi har kallat det för sjöhästen. Och det är alltså en japansk ino-rigg på våra Divas fat crawler. Då kan man liksom peta hem den så här. Så den... Ja, jag måste ha en motstånd här. Men den liksom... Wank, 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 wank. Låter den som en anka? Ja. Det låter som mitt alarm på morgonen. Ja, typ så. Ja, vi har börjat här på en friliggande grynna här mitt i sjön. Som går upp till precis upp till ytan. Men det är... Och sen så flackar av ner till 5 meter. Nej, till 10 meter på sidorna. Jag hittar lite bait här runt också. Lite gräs uppe på grynnan och lite stenar runt om. Så det känns lovande. Fish. Nice. Yeah, you got it. You want me to net it? Yeah, please. I think it's not so bad. On the right? Yes, on the right in the front. Sweet. So, first perch for me. Slender scope shed. I think it's 10 centimeter or 11. Not quite sure. Went for it. There we go. I'm in. Net here? Yeah. You have one? This is wild today, huh? And is 34. Okay, nice. This one is better. Better? Yes. Nice. Nice, man. Let's go, let's go, let's go. Flash fishing. Yanis? Yes? Please then report this one as well. Oh, that's a 40. Yeah. Take care of that. Nice, bro. Okay. 40 approved. Nice fish. 40 plus first one. What was it? 40. Nice, buddy. When the perch are active, you better act fast. Nice job by Savage Gear, who pulls ahead from the rest of the teams. We almost lost our first German reflexes. That's why you should bring 2 nets. The score isn't telling too much at this point. 2 teams found fish so far, and 1 team are still yet to start fishing. And they should consider themselves a little bit lucky that the fishing is this low, since they're still on a shared 3rd spot. Det ligger ju en boj här, en markering, så det kan ju vara att det är en vase. Och en vase i en sån här sjö, det kan ju vara riktigt bra såklart. Och speciellt när vi inte har funnit någonting än, så vi hoppas att det är en vase. Oh, but there was a few bigger ones. Yeah, so... there is a fish. So maybe some cast. Yeah. There could be perch on that. Yeah, there's perch. That's a decent perch. Is it? Yeah, that's okay. If that's one fish, that's okay. That's I think it's 2. It can be.
also one outside. So they're now there. Okay. Yeah, small one. On the midnight. Cool color. A small one. Okay. It's a small one. It's not 30. Yeah, it is. It's a 30. Exactly. Do you think? Is it a 30? It's a 28. Yeah, No. No, we place it like this. It's a Move your head. Move your hand. It's a 31. 31. Yeah. Nice fish. Small little fish. Gator gum 7. I release it. Put it back. Nice. Nej, men det är som alltid när man kommer till en ny sjö. Det är ju spännande, men det gäller ju att lägga pusslet snabbt för vad som fungerar. Men det känns hoppfullt. Ja, det gör det, herregud. Det är bara att ibland tar det lite tid att lägga det där pusslet. Man har ju alltid saker att utgå från. Det svåraste med den här sjön tror jag nog är som i många andra sjöar, att då ska man ha de längsta fiskarna så är det nog att hitta de pelagiska fiskarna som lever på pelagiska betesfisk. Och kunna lokalisera dem, var de står just nu. Så det tror jag absolut kan vara den största utmaningen. Man kan ju alltid åka runt och bara bottenknacka och rädda upp dagen. Och visst, du tar ju absolut stora fiskar på botten också. Men att hitta de här pelagiska stimmen med abborre, det tror jag är nyckeln idag. Ja, det är en gäddjävel. Så jävla sjukt, han står han. Och jag kastar ut det. Snyggt, ska du ha tång? Nej, han sitter bra. Han ville smaka en Thunder Cricket. Hämta mormor i så fall om... Ja, det var ändå skönt att få känna lite sprattel i paketet. Ja. Alltså det hade varit sjukt om vi inte hade haft något hugg här bland stenar, gräs. Det där kunde ju varit en abborre i den längden. Mm. Nu har vi fått hjälp av Håkan Fransson här som är lokal fiskeguide i området och en kompis. Räddaren i nöden. Han gör så att jag och Henke kan tävla idag. Gå in håkanfransson.se om ni vill boka en riktigt bra fiskeguide. Vad känner du, Henke? Ja, jag är speechless. Jag är mållös. Det här är räddaren i nöden. Det är fantastiskt. Resten av grejerna, jag bryter ihop på det, så kastar jag av mig det. Det är bara produkter, det är bara prylar, död materia. Det spelar ingen roll. Det är inte på riktigt. Det är ingenting att vara ledsen för. Det är bara att bryta ihop och komma igen. Nu navigerar jag via telefonen. Jag har Fishbrain som sjökort. Och vi har hittat 3 grund eller undervattensåsar som är nära djupt vatten. Ganska stora områden som är mellan från grund till 8 meter ungefär liksom. Så här, jag gillar att fiska abborre mellan 4 och 8 meter, den här typen av sjöar. Och det är det vi kommer att köra på idag. Tror jag. Börja i alla fall. Och försöka hitta hård botten. Jag skulle skaka av mig det, sa jag. Klockan... Ja, jag ska se. Klockan 20:11. Vi tänker att vi ska göra ett första kast. Kaos. Men det kommer ordna sig. Vi kommer liksom bara dialed in. Vi kommer hitta några ställen. Till slut hittar vi något att fiska på. Så att, jag är inte så skitorolig. Men jag hade kunnat haft en roligare förmiddag. Det ska jag vara helt ärlig med att säga. Nu är det första kastet för mig.
Nu kör vi. Nicke är igång, jag slår en drill. Ska dra en direkt nu. Nu ska jag visa hur man tar en abborre. Jag tycker det känns glödhett. Känner det bara kryper upp abborrar här i. Från botten. Ja! Hugg i första kastet. Helt otroligt. Henke, hugg i första kastet. Känner mig frying hot. Du vet, jag är så fiskesugen. Tänk dig själv. Skulle börja fiska klockan 8. Klockan är typ 10:15. Så jävla mycket strul. Det är så surt. Då vet vi att det är perch här i alla fall. Där igen, fan också. Jag började fiska en free rig med vår slim shad. Free rig är egentligen en vikt som glider fritt på fluorokarbonen. Och sen så kör jag en offset-krok eftersom här var mycket gräs här, så får man förhoppningsvis inget gräs på kroken. Och på slimshaden är det en liten skåra som man kan gömma krokspetsen. Det som är bra med free rig, det är att när den droppar ner, har du en Carolina som du har vikten här uppe, så skjuter den ju ner i sidled när jiggen går neråt. Men en free rig, eftersom den glider, så boink, och så går free-riggen går rakt ner alltid. Och då kommer betet rakt ner alltid. Och eftersom vi fiskar uppe på en topp just nu med gräs, så vill jag ha betet att det ska gå rakt igenom gräset ner. Prunk. Och förhoppningsvis så står det en abborre i gräset som får jiggen i huvudet och äter den. Det är planen. Du är den enda i världen som kallar mig för Freddy Lish faktiskt. Men är du inte lite licious? Jo, kanske är Freddy så. Licious. Är det min dock-aura eller? Jag har! Nej. Jag har den. Skojar du med mig? Nej, jag har. Är det en fisk? Ja, jag har en borre. Nej, jag gick knäckrosen. Han är kvar. Jag har en liten här, den är inte godkänd, men det är en borre. Är den inte godis? Nej, den är inte godkänd. Nej. Tänker du? Men det var sprattelig sput som man säger i Skåne. Jag ska bara... Wow. Dagens första borrelicious. Jag har den! Det är så här de ser ut, Martin. Ja, härligt. Nu är vi på spåret. Du ska få en puss. Så hem till dina kompisar. Men du, tänk om det står ett borrestim där borta, Martin. Ja. Alltså, finns det ens en borre, finns det flera borrar? Det är sen gammalt. Just nu ska jag fiska med vår nya XR-serie. Och det här är nog mitt nya favoritspö av alla abborrspön vi har. Finesse Carbon, 3-18 gram. Extremt bra känsla. Riktigt bra roundspö som funkar både till liksom, jiggning, finessfiske. Och till det så kör jag en Ballistic 1000. Som är väl, kan man säga, av våra lite dyrare rullar den som ligger billigare av de dyrare rullarna. These are our new craft leaks. A very fine detailed jig. It's super simple, but yet extremely efficient. With a sliced belly, tampered back, so it has a little extra movement. And also small ribbons so you can hide your hook when you're fishing it offset. Very nice. It's a Xander killer, but it's also very, very effective for perch. Here we go, I'm in. This is also a nice one, I think. Where are you? To the left. Thank you. Can you extend it? I think I might need your assistance in these ways. All right. Or just focus, I got it. Now it feels very... Very small or big? No, now it's heavy again. I'm just... Oh, it's nice one, it's nice one. Get him in! Yes, boy! Let's go, boy. Let's go, boy. The craft bleak has been absolutely crushing it today. I think it's another... 40. Might be a 40. Yeah, looks like. Yeah, buddy. Ain't nothing but a peanut, as Ronnie Coleman would say. This is a WAP. A wet-ass perch. Such an idiot. All right, let's see. It's actually 41. Yeah. Just a sec. Let's see if he approves it. Yeah, 41. 41, baby. I report it.
41 on the craft beak. We need another 3 of these and we're home. Let's go, buddy. Nice, my friend. Thanks, buddy. What to do? So hard. The only place we have found perches where we started, but they were too small. They were too small. And now with the wind? No, you can't go there anymore. No. At least with this boat. No. Let's search around. Yeah, we have to search for fish. Oh! Had a bite? Yeah, before also had a bite. Okay. Yeah, there are echoes. There are fish here under the boat. So here's fish. I have one. I think it's a pike. It's a pike, for sure. It's a pike. Must be. Yep. Yeah. There you go. First fish, but wrong species and no upgrade for Big 5. But it feels good with the strike anyway. Oh. Bye-bye. And of course he killed my finger. Oh, again? Yeah. Shit. Ja, det livar ju i alla fall upp att få ett härligt hugg. Men nu hoppas vi att det kommer någon nabbor här nu innan lunch. Men det är bara att kämpa på. Vi kastar och kastar och kastar. So far, only 6 fish above 30 centimeters in 2 boats. The rest have nothing to show for when half of the morning session has passed. Really slow day today, but as we all know, once you find them, 5 spots will fill up fast. Are you looking for the products we use in this episode or other cool fishing products? Then visit our web shops to find one of the largest fishing tackle selections in all of Europe. For our Swedish customers, check out www.sportfiskeprylar.se or visit our physical flagship store in Stockholm, Sweden. For our German customers, go to www.sportfishtackle.de, and if you're shopping from other countries, go to www.sportfishtackle.com. We offer good prices, fast shipping and a huge selection of fishing tackle, no matter the genre. Yeah, yesterday we had almost like a 90 centimeter snake. We were like in the middle of nowhere. It just swam, tried to come up the front engine, and I was like with the rod like, no, you ain't coming. Then it went around the boat where you, Alex and Johnny were. It went in the engine bay and went inside the boat where the cables go. I'm like, did you get it out? Yeah, with the rod we're like sticking it like this, and then it came out, was freaking angry and left the boat. Oh, I lost it. That can be a 30, yeah. No. Oh, just a little fat guy. Smolt, once again. I don't think it is. No. Oh. Do you want the net? Maybe. No. Yeah, just maybe. Take it just in case. No. What did you catch it on? Oh. 7 centimeter. Yeah. Want the net? I think it's a perch, and then I think it's a better, or it's a pike, small pike. No, it's not a pike. That I can tell you.
Oh, it was not big. Yeah, but it's a 32, 33. We're missing those. It was strong. It's a 30, 31, 32, something like that. Yeah, 31. Yeah. On the 7 centimeter. Yeah. Small. It was strong. I thought They it was are strong. bigger. Yeah. Good, Alex. That's what we need. A couple more. Var det något tror jag? En älvbotten. Det var ingen borrhugg eller vad? Där. Var det fisk? Ja, det var... Det där var ju borre. Eller? Skämtar du med mig eller? Det är 2 gånger. Det måste varit gädda. Eller? Jag är över dig nu eller? Nej, det är lugnt. Det var ju fullt med fisk. Jo, det är Ja, det sitter. Jaha, du var närmare. Såg du fisken i mellanvattnet där? Var det borre tror du? Ska vi ankra här eller? Ska jag göra det? Ja, gör det. Ja, jag hade 2 hugg och jag tror fan det var borre den ena. Och sen såg vi att det stod fisk i mellanvattnet. Nu tar vi Two-Tapens storebrorsa. Också lipless crank från Strike King. Det är inte tungstensrassel i de här. Det blir mycket mer skrikigare ljud än den lite mer dovare Two-Tapen då som har tungsten i sig. Så det blir lite mer klickande. Den här skriker lite mer. Får vi se om det gör någon skillnad. Gädda. En bättre eller? Ja, jag såg när han kom och tog. Nej, det är ingen bättre. Är du säker? Ja, jag såg hela fisken. Vi kommer till ett nytt ställe här. Då har vi en ganska platt botten här mellan 5 och 7 meter. Och sen såg vi på elektroniken att det stod rätt så mycket fisk åt båda hållen här. Och sen att vi även har lite gräs här neråt. Trots att vi har hyfsat djupt vatten. Ja, vi har lite olika grejer att testa här nu. Jag gör lite långa kast ner mot det där gräset. Och just nu söker jag med en liten scoutshad och en 10 grams jiggskalle. Och det är jättesvårt att känna något i den här vinden. Ni kanske hör och ser hur mycket det blåser. Jag tror att det blåser 14 sekundmeter. Tycker jag det stod på väderappen. Det är jäkligt svårt att fiska abborre tycker jag i såna här förhållanden. Det gäller att få den där första fisken bara så att man börjar tro på det. Det är otroligt svårt när man kommer till ett nytt ställe. Vi har inte fått en enda fisk och så ska man helt plötsligt börja tro och tycka att det är glödhett. Jag hoppas det är glödhett. Jag jiggar när man har sidvind och om vi inte har några jättestora linbågen så normalt jiggar med spöet ganska högt upp. Och nu kommer jag köra tyngre skalle lite mer aggressivt om jag kör sida för att ha sträckt lina i alla fall. Alltså, tiden går så jävla fort och vi har ju liksom fjaskat bort våra 3 första timmar. Alltså vi tog inte ett kast de 3 första timmarna. Och nu har vi liksom så här typ 1 timmes fiske innan lunch. Och man måste ju ändå kasta av lite så här, men det är otroligt svårt bara. Det är för lite tid. Det är det värsta med tävling. Man bara var här och fiskar privat, så här, vad fan, lite fiasko, man kastar och det blir vad det blir. Men nu ska man ju... Det är ju fan en tävling. Fuck did I have to miss that fish for? Oh. Давай. Выше руки поднимай. Yeah, got one. Oh, good one, I think. Or is it just a drop shot rod? Ah, no, it's not good one, I think.
but it's a fish. It's a nice. Yeah, full card. Full paper, baby. On the drop shot. In the back? Yeah. Perfect. Where you hooked yours. Perfect. But the drop shot could be an option because I was fishing 20-gram drop shot lead, but just dragging it over the ground. All right. So we changed to drop shot. Yeah, that's a high 30, 35, I would say. Okay, let's release that small body. Don't forget to report it straight away, buddy. Yeah. Okay, at least we have a full card. Better than nothing, but I mean, that's not so hard in that lake, I think, to get a full card. What the fuck? What? Something wrong with my knee. Is it? Yeah. Like fucking big time. What the There's like a tennis ball in my knee. It's no joke. Look. Oh, dude. What the fuck is that? I don't know. It just came all of a sudden. Take off your pants. What the? Oh, fuck. What? I just felt like something warm. Oh, what the? What? What the fuck has happened here? That's a problem. It's like boiling hot. There's fluid in there, but I don't think I don't feel like anything's broken. But I need to probably get it out from there. If it swells up or gets like infected, then it's game over for me for this show. Well, yeah, it can. We can have a few casts. This is fucking epic. It's always good. Ditt samtal tas emot I turordning. Var vänlig vänta. The Finnish Viking is broken. Do you speak English? För närvarande är vi upptagna och kan inte ta emot ditt samtal. They can't take your Lämna call. gärna ett meddelande. Ja, nu står vi och jiggar om pelagiskt här. Försöker att hitta något. Det står ju alltså ett monsterbetestim där precis på utsidan av oss. Oh, där hade jag kontakt. Ja, no. Jag hade kontakt. Ja, jag har borrat på här. Det var borrat på. Små dock, men. Det där var hugg, Martin. Borrhugg. 100% borrhugg. Låg du på botten där framme? Eller? Ja, jag var ganska djupt alltså. Men jag var i och för sig upp på väg genom plaggan. Det var 100% borrhugg alltså. Det var inte stort, men det var ju helt klart borrhugg alltså. Jag var ganska stor på. Har du något mindre eller? Ja. Det där var borrhugg. Garanterat borrhugg. Tuk, tuk, tuk i stjärten bara. Tänk om vi kunde få en borre till lunch, Martin. Vad glad jag skulle bli. En liksom 30 plus. Då hade man ju ändå liksom haft en... som en liksom... Att det ändå var någonting på spåret. Men det kanske vi är nu. Jag hade ju trots allt ett hugg här i plagialen. Bara 10 meter. Ja, jag ser den. Jag ser den. Kolla, redan där. Jag ser. Ett betestim, eller ett borrestim. Och ett hugg. Och vi har ett hugg och vi har en ytjakt. Det känns spännande. Det har hänt mer grejer på 2 minuter än vad det har gjort på hela dagen. Verkligen. Lyssnade du på mig nu? Japp, det var ett verkligen. Lyssna verkligen. Var det verkligen ett verkligen? Ja, det var ett verkligen. Och är det någonting man vet om stockholmare, det är när han säger verkligen. Eller, ja jag fattar. Då har de inte lyssnat. Men Fredrik säger att man kan säga verkligen om man verkligen har lyssnat. Exakt, det är tvåtydigt. Du måste lyssna på hur det verkligen sägs. Ja. Men du sa verkligen. Ja. Då är det på riktigt. Ja. Är det på riktigt då? Ja, det är på riktigt. Ja, då är det dags för lunchrapport. Det blir väldigt intressant i alla fall att se om vi är de enda som har haft det jättetufft. Det har varit nästan omöjligt att finna fisk för oss i alla fall på ekolodet. Så det blir intressant. Låt oss kolla.
Jag vet inte hur man summerar det här. En styrkekram. Det var det. Sagt, vi har en hel halvdag på oss. Och faktiskt så knäcka någon kod. Just nu fattar vi ingenting. Vi har fått fiskat i 1,5 timme utan resultat. Knepigt som attan. A really slow morning has come to an end. No matter what they do, it seems like the perch are really moody today. Hopefully this will change in the afternoon. It's time to report in. They may be the only team that are really happy with their morning. Easy lead for Savage Gear. It's not possible. Come on. Nah, no way. Come on. It's Söder, not possible. no perch. Diver, no perch. Gunky, no perch. Fox Rage, no perch. It's not possible. It's not possible. Gator, 2 perch. No 3. way. Gator has 3 perch. 3 perch, but like 32, 31, It's not possible. 30, not possible. Okay, we're definitely... Yeah, it's if possible. it's possible... He's saying it's possible. So... Did your headache just disappear? My headache disappeared for a short second, my friend. Oh my god. No surprise for us, but definitely a surprise for them. Second best so far, Gator. And 2, we are 2. Is this correct? And nobody has reported anything. 0, 0. What? Oh, that's Either the app is not working or everybody's having a really bad day. The bottom teams really need to work some magic in the afternoon. Let's hear what the guys have to say about it. Ja, vad säger man? Alltså vilket ofattbart svårt fiske. Vår enda tröst är att tåget har ju verkligen inte lämnat perrongen. Precis som igår så har vi egentligen alla chanser i världen att hänga med. Om vi gör det eller inte, det får framtiden utvisa. Nej, men alltså, man får ju upp hoppet lite när man ser det här. Alltså, det är ju fortfarande öppen spelplan och alla vi som håller på med abborrfiske vet ju mycket väl att 5 minuter räcker. 5 minuter på rätt ställe så har du ett papper. Så här va, vi har ju letat, vi har ju tydligen gjort fel. Men nu tror vi faktiskt att vi hittar borren. Vi hade ju 2 pelagiska borrhugg precis innan lunchstopp. Yes. Och det borrestimmet som vi såg som kom där inne innan, det var ju stora borrar. Ja. Tog sin tid, men nu har vi väl insett att det får bli pelagiskt borrefiske över djupet. På betesfisk. Ja, i eftermiddag. So, we're not the only one who has a tough day. No, but let's have lunch and then we make a decision. So, thanks for watching. It was boring TV for us, but the other teams caught some fish. So... We took some pikes. Yes. Don't forget that all the gear used in PredatorFight can be bought at sportfisketackle.com. See you next time.